Du lyssnar till ett program som kommer ifrån Radio Adventkyrkan och vi sänder ifrån Studio 4. Det händer ibland att religiösa sånger blir väldigt populära. De kan bli så populära att nästan alla känner till dem. Ibland hamnar de till och med på 10 i topplistor och liknande. Och det kanske kan intressera dig att den här inte är speciellt nyskriven. Den skrevs för flera hundra år sedan. Skrevs av en man som hette John Newton. John Newtons mamma var inte så stark. Och när hennes pojke var ungefär 6 år så blev hon väldigt sjuk. En vän tog hand om henne. Och som folk brukade göra på den tiden så gav de henne snigelsoppa. Och la henne i ett rum som ordentligt stängdes till så att det inte skulle komma in en enda liten pust av frisk luft. Hon dog naturligtvis och lille John fick gå omkring för sig själv nära sitt hem vid pappas skeppsdockor utan att någon tog hand om honom. Thank you.
Efter några månader kom hans pappa som var sjökapten hem från en lång resa. Pappan var sträng. När John fyllt 11 år så följde han med sin far på långa resor till sjöss. Och han kom i sällskap med grova sjömän. De svor och drack och hade dåliga vanor. Under den första tiden till sjöss så höll han fast vid det som hans mamma hade lärt honom. Och han uppfördes inte så dåligt som resten av besättningen. Men det varade inte så länge. När John blev äldre så började han umgås med män som fick honom att tvivla på att Gud fanns överhuvudtaget. När han började att tvivla, som hans gudlösa vänner gjorde, så började han också leva som dem. Om Gud inte finns, tänkte John, så finns ju inte hans lag heller. Och det dröjde inte länge, för han drack och svor som den värsta av de andra. Ingen som under de åren kände den här vilda sjömannen kunde någonsin ha drömt om att han skulle bli predikant. Men hur gick det till då? Nej, vänta nu lite. Innan det blev bättre så hann det att bli ännu sämre. På den tiden så var det inte många som anmälde sig till att arbeta i flottan frivilligt. De flesta pressades, som man kallade det för, in i den. Det fanns sådana som hade till uppgift att hålla utkik efter tänkbara blivande sjömän. Och de strövade omkring i Englands hamnar. Och om de såg någon som de tyckte passade som rekryt, så slog de honom i huvudet med en klubba. Och han visste inte om någonting förrän i lastrummet på båten. Och det här var precis det som hände för stackars John. Han var i land en kväll och han hade kommit lite grann för sent till sin fars båt. Det hade varit ett kort slagsmål och nästa morgon så vaknade han i ett kvalmigt lastrum på ett skepp i flottan. Efter många äventyr så lyckades han komma över från krigsskeppet som han hade blivit tvingad till. Och han kom på ett handelsfartyg som fraktade slavar längs Afrikas kust. Men det var fortfarande en dyster upplevelse för en som hade varit van vid kaptenens hytt. Det var smutsigt och jobbigt och väldigt lite betalt. Och ännu mindre hopp för framtiden. Så John tyckte att han var lycklig när han fann en europeisk slavhandlare som ordnade att han kom ifrån skeppet mot att han i fortsättningen skulle jobba för honom. Det hände många gånger för John att han räddades från en säker död. Ett sånt tillfälle var alldeles efter det att han börjat sitt nya jobb att spana efter slavar. Han blev fruktansvärt sjuk med hög feber och hans nya vita herre lämnade honom hos en färgad kvinna som skulle ta hand om honom. Men när den vite mannen hade gått så lät kvinnan honom nästan dö av brist på mat och tillsyn.
eftersom hon naturligtvis var väldigt misstänksam mot John. Han kom så väl ihåg nätterna då han kröp bort från sin slavhydda till en hög med sötpotatis. Gå kunde han inte eftersom han var för svag. Glupskt satte han i sig den råa maten, men bara för att senare kräkas upp den. Till slut kom den vita herren tillbaka, precis i tid för att rädda Johns liv. Under tiden hade John skrivit till sin far och berättat om sin situation. Och efter några månader kom en båt med brev och pengar för att hjälpa honom. Och det lyckades nå honom. Snart efter seglade han mot England. Men skeppet råkade in i en våldsam storm och döden verkade oundviklig. Men trots att den blev sliten och sönderriven lyckades båten att ta sig in i hamn. Och när stormen var som allra värst, då kände John att Gud var riktigt nära honom. Så starkt upplevde han det att han efter det ögonblicket aldrig tvivlade på att Gud fanns till. Han slutade svära och han hade ingen lust längre att skriva de dumma, råa verser som han tidigare så gärna hade läst upp för att roa besättningen. John tog upp sin bibel ur kistan och för första gången på åratal började han att läsa i den. Under några år framöver så hade han ansvar för en båt som fraktade slavar från Afrika för att sälja dem i södra delarna av USA. Att syssla med sånt, det ansågs fint och respektabelt för en kristen, och det var mycket lönande för de som ägde skeppen. Slavarna som man på Afrikas kust kunde köpa för tyg och annat stod högt i pris i den nya världen. Till skillnad från de flesta andra så behandlade John Newton sina slavar väl. Och själv så ägnade han sina långa dagar till havs med att studera Bibeln och andra värdefulla böcker. Men han var inte ledsen när han till slut vände ryggen åt sjön och fick ett fast arbete i land i England. John Newton var en ivrig lekman och kyrkan tog till slut emot honom som predikant. I ett av sina första försök att predika var han så nervös att han inte klarade av att säga mer än inledningstexten. Men han utvecklades till en god talare och många kom och fick hjälp av det han talade. Och senare så var han en av dem som starkt kämpade för att slavhandeln skulle förbjudas. Och på det här sättet så gick mammas dröm om att hennes pojke skulle bli predikant slutligen uppfyllelse. John Newton skrev en bok om sitt liv och talade om för världen hur glad han var att Herren hade frälst honom. Och han skrev ner sina egna personliga erfarenheter i den sången som vi lyssnade till. Förundrad jag hör ett glädjens bud, att syndare nåd han ger. Den blinde får sin syn, den fångne gör han fri, när frälsningens under sker. Jag prisar min Gud som ofta fört min själ genom prövning svår. Den nåd som intill nu mig ständigt skyddat har är nog tills jag himlen når. Thank you.
John Newton var överväldigad av Guds förunderliga, fantastiska nåd. Genom den så fick han, som inte kände sig särskilt förtjänt av den, frälsning och befrielse från den skuld han bar på och de dåliga vanor som band honom. Nåd, det är någonting som man inte är värd eller egentligen har rätt till. Jag kommer ihåg det första jag kom i kontakt med det ordet. Jag tror att det var när man slogs på skolgården och hamnade underst. Det var någon som var starkare som satt ovanpå en och inte släppte en. Och då bad man om nåd. Att han skulle släppa en fastän man egentligen själv inte alls kunde komma loss. Och sedan så tänker vi på det här ordet i samband med fängelser. Någon har blivit rättvist dömd till att sitta i fängelse under många år. Men till slut blir han benådad. Han blir befriad fastän han egentligen med all rätt skulle ha suttit där längre. Och så här är det med Gud. Han tar över och släpper oss när vi inte själva kan komma loss. Han ger oss frihet. Han befriar oss när vi inte är värdade i själva verket. I Bibeln så står det: ty av nåd är ni frälsta genom tro, och det är inte av er själva. John Newton levde och blev gammal, 82 år. Han var älskad av alla. Han var trogen mot Jesus ända till slutet. Och framför allt, han fick uppleva att Jesus gav honom nåd och kraft genom hela livet. Och hur du än ser på din framtid, så vill jag säga dig att Jesus vill ge den framtiden mening. Han vill ge dig sin nåd. Sweet.
Amazing Grace, och det var Sissel Kyrkjebo som sjöng den sången. Jag ska säga att du lyssnar till ett program som kommer ifrån Radio Adventkyrkan. I samband med det här radioprogrammet så har vi en liten skrift som heter Frikänd. Frikänd. Den kan bli din om du hör av dig på telefonnummer 21 20 24. Den här lilla skriften, den heter alltså Frikänd. Du kan få den gratis härifrån Radio Adventkyrkan om du ringer telefonnummer 21 20 24. Lämna namn och adress på våran telefonsvarare, så skickar vi den hem till dig i din brevlåda. Frikänd heter den, telefonnumret är 21 20 24.
telefonnummer 10 30 20 så får du ett ord på vägen. Alltså telefonnumret var 10 30 20 dygnet runt. Vi har ett budskap från vår Gud. Han vill ha kontakt. Alltså ring 10 30 20 så får du ett ord på vägen dygnet runt. Lyssna till ett program som kom ifrån Radio Adventkyrkan i Stockholm. Och nu är det dags för oss att sluta. Tack och hej.